Under åren 2017 till och med mars 2023 inträffade 1810 skjutningar, varav 248 med dödlig utgång och 613 skadade. Dessa skjutningar och sprängningar skapar otrygghet i samhället och bland de boende i de miljöer som drabbas. Myndigheter har en central roll i att motverka brott, och särskilt den brottslighet som skapar en stark otrygghet i drabbade områden i samhället. Här kan vi som forskare bidra genom vetenskapliga arbetssätt och analyser av bakomliggande faktorer och livsvillkor. Forskare vid Lunds universitet och Malmö universitet har tillsammans med Polismyndigheten utvecklat en digital och nationell karta som visar människors livsvillkor inom 250 meters rutor inom svenska tätorter. Jag jobbar som kommunpolis i Stockholms innerstad, och lokalt så jobbar vi med den strategiska kartan på flera olika nivåer. Delvis genom vårt arbete när vi tittar på lägesbilder, det vill säga vi följer utvecklingen i ett område. Den hjälper oss ju också att förstå kanske problem som vi gemensamt ser. Polisen kanske ser en problematik, stadsdelen ser en annan. Och om vi har den här som en grund så kan vi förstå rotorsaken till vissa problem.